Då ska vi titta på hur man kan lägga upp en lektionsplanering. Vi kommer även att gå in på veckoplanering, men det blir en egen film om detta. Så lektionsplanering, det har vi här nere till vänster. Och klickar man på lektionsplanering så kommer alla mina varianter av grupper som jag har inlagt i NovaSchema, även inlagt på Skolsoft, kommer upp. Och då väljer jag en grupp där, matte 8b. Och sen behöver inte jag göra något mer, utan jag kan klicka på ändra planering. Och här är ett förslag hur man skulle kunna jobba. Och här är det då läge att börja skriva. Och nu har jag ju skrivit lite grann här, men om vi tar här vecka 37, som man kan tänka sig är första veckan på det här, då måste man skriva någonting och sen spara. För att då först, här kan vi skriva studiedag. Så. Klickar vi på spara där på vecka 37, då ser ni att nu här nere, då får man upp bifoga fil, lägg till moment. Och lägga till moment, det är om man vet att man ska koppla något centralt innehåll. Om vi till exempel tar simning, där man kanske simmar en gång eller simmar någon gång. Eller att man kanske gör något specifik exkursion. Kanske någon särskild sannolikhetslabb vi gör i matematiken. Ja, då kopplar man in det här. Och då blir det på samma sätt som när vi skapade uppgifter där. Att vi har med oss dem och vi kan visa det på ett schema sen. Vad vi har gått igenom och vad vi inte gått igenom. Bifoga fil. Ja, då kan man bifoga en fil. Man väljer en fil i sin dator. När man har klickat på den. Ja, vi måste välja en fil här nu då, så att vi tar packning här. Öppna. Och då kan man, om man dubbelklickar på den filen där och sen lägger till i filbibliotek, då kommer den in här. Packning. Och då syns den där. En annan sak som jag har lagt till här nere, det är att man lägger in en planering för eleverna. Man skulle kunna kalla den för att man, den här pedagogiska planeringen är vad vi ska fint kalla det. Och här har vi då skrivit vad det är för någonting vi jobbar med. Här, vilka förmågor, vilket centralt innehåll vi jobbar med i det här geometriavsnittet. Sen har vi betat ner det här lite grann i mål, eller alltså, ja, lite mer svenska kanske. Och sen hur ska vi jobba? Vi kommer jobba med lite gloser, vi har kanske lite läxor. Här har vi gjort det i färg, vad det är för förmågor. Och så längst ner finns det en planering. Och då finns det där med för eleverna i början av deras planeringar. Och så kan man fylla i för varje lektion. Här nere där det står egen, där kan jag själv fylla i information som talar om då vad, om det är någon särskild svart penna jag ska ta med mig eller om det är någon särskild bok jag måste ha med mig för att det här ska funka idag. Då står det. Och sen när man går på startsidan, då har jag med mig allting här. Alla lektioner jag ska ha i veckan. Så att här till exempel torsdag vecka 36. Om då har niorna en film här. Som de ska titta på till den här lektionen. Och då är det något som är intressant att titta på. För deras del. Och det var vår lektionsplanering. Kan vara bra för. Lycka till!